Området är ju gigantiskt och det är även så att det är otillgängligt, jättesvårt att komma fram. Det är mossar, det är myrar, det är svår genomträngd skog. Så att det tar tid, allting tar tid och det är stort. Man blir väldigt ödmjuk. Jag har varit ute och kört här i området idag på alla småvägar runt den här sjön. Detta har varit ett eldhav och det är ingen som förstår vad de här människorna har drabbats av som har varit med om detta. Och de får leva med det hela sitt liv. Hur elden besinningslöst har tagit vissa hus och ett hus 5 meter därifrån har sparats helt oförklarligt. Man blir väldigt ödmjuk när man ser det här och har förståelse för de här människorna som har varit utsatta för detta. MSB har varit på plats vid skogsbranden sedan förra helgen ungefär, där vi har representanter för MSB som stödjer på platsen i Ramnäs till räddningsledning och övriga aktörer som befinner sig här. Andra exempel på vad vi har gjort är att vi har varit beställt från EU de här flygplanen för vattenbombning och också anordnat då att ta emot värdskapet när de kommer hit på Västerås flygplats. Vi förser med resurser, främst i form av våra skogsbranddepåer, men även resursmäkling på olika sätt, förmedla de uppgifterna, det materialet hit som behövs, som efterfrågas. Vi jobbar naturligtvis väldigt mycket med samordning på olika sätt mellan olika aktörer, samordningskonferenser på nationell nivå, olika möten och kontakter för att koppla samman olika aktörer och lösa uppgiften. Kriskommunikation är också en stor del, att samordna den, att stötta kommuner och länsstyrelser. Vi har krisinformation.se. Vi har använt den för att avlasta när de webbplatsen för kommuner och länsstyrelser inte har räckt till. Vi ser till att man samordnar budskap och sådana här saker. Rakel används naturligtvis i insatsen och där har vi tillfört extra Rakelapparater. Vi har supportstöd på plats. Vi har också ett GIS-stöd i Karlstad som hjälper till att förse med GIS-material, kartor. Där också finns det då bilder från EU-satelliter, så satellitbilder som man kan använda. Det som jag ser det som är med den här insatsen, det är ett väldigt tydligt mål och alla ser och förstår vad som händer. Så att man har aldrig haft, jag som stabschef har aldrig haft bekymmer med att försöka förklara vad vi behöver göra. Och där måste jag säga att det har varit fantastiskt bra när det gäller samverkan mellan de här parterna och alla förstår varandras roller ganska så snabbt.